Då byter jag där. Hoppas att ni har fått ner era frågor och funderingar. Nu vill jag välkomna Anders här. Och han ska prata om hur vår konsumtion driver på klimatförändringarna. Så varsågod. Och inte bara klimatförändringarna. Trevligt att vara här. Jag ska bara tala i 10 minuter, så jag har för en gångs skull skrivit lite grann på papper så att jag ska hålla mig inom ramen. Vi levde ju länge i en situation där naturen upplevdes som oändligt stor. Man kan tala om den tomma världen. Jag levde i den när jag föddes, då var vi mindre än 3 miljarder människor på jorden. Och då upplevdes ju naturen som väldigt stor. Och man kunde känna att det var som en jättestor soptunna där ute som man bara kunde fylla på. Idag lever vi i motsatsen. Nu lever vi i den fulla världen. Och vi är över 8 miljarder människor. Ekonomin i världen har ökat enormt sedan år 1900. Den ökade med nästan 20 gånger under 1900-talet. Och sedan år 2000 har vi nästan fördubblats igen. Det är alltså en enorm utveckling. Och det här har hela tiden skett med en ökande energi- och materialanvändning. Och man kan nästan säga att det finns ett klockrent linjärt samband mellan energiåtgång, materialåtgång och ekonomisk tillväxt. Ekonomerna brukar ofta säga att standardökningen den beror främst på duktiga arbetare och tjänstemän, finanskapital och teknologi och innovationer. De glömmer som regel bort naturen. Men utan energi och material så hade inte det här varit möjligt. Så vi är enormt beroende, inte minst av fossila bränslen. Högvärdig energi i en liten volym. Det har varit gefundenes Fressen för oss. Så jag ska säga att man kan utan tvekan hävda att konventionella ekonomer, de är både energiblinda och naturblinda. 1970 använde världen ungefär 30 miljarder ton material. Och då har jag räknat in biomassa, alltså käk, skogsprodukter. Jag har räknat in fossila bränslen, metaller och mineraler. 50 år senare var det 106 miljarder ton. Och om utvecklingen fortsätter som hittills så kommer det att klättra uppåt och fördubblas igen. Problemet är bara att miljö- och klimatkonsekvenserna är dramatiskt svåra. Jag sitter med i något som heter FNs resurspanel. Vi kom med en stor rapport för någon vecka sedan. Och vi har räknat ut att ungefär 55% av växthusgasutsläppen, alltså koldioxid och andra växthusgasutsläpp, är direkt kopplade till att utvinna och bereda material av olika slag. Och vad talar jag då om för material? Ja, dels är det fossila bränslen. Att borra efter kol, olja, gas, raffinera den, skapar en massa utsläpp. Tillverka stål, bryta malm, stålproduktion, cement, bryta kalk, göra cement av det, ammoniak, gödningsmedel, plast, textilier, elektronik och käk naturligtvis. Alla de här processerna är otroligt energi- och materialtunga och genererar inte bara koldioxidutsläpp utan leder också till förlust av viktiga ekosystem. 90% av förlusten av biologisk mångfald kopplar vi direkt till det industriella jordbruket, till skogsbruket och på marginalen också till gruvdriften. Många av de gruvor som vi nu håller på att titta på finns i väldigt biologiskt rika områden. Vi talar alltså om en väldig utmaning och allt är ju kopplat till vår konsumtion, för det är vi som konsumerar. Och klimatdebatten har hittills mest handlat om att fasa ut fossila bränslen och det är klart att det är jätteviktigt att byta energisystem. Men det är inte lätt. Jag tycker debatten har varit oerhört förenklad. Det är ganska lätt att elektrifiera 50-60% av ekonomin, men det finns ett antal områden där det är jättesvårt att elektrifiera. Och där det inte liksom bara går att säga bort med dem. Därför då faller ekonomin ihop. En annan utmaning är att
Det är så stora skillnader mellan materialanvändningen mellan olika länder och olika regioner. Vi svenskar, vi har ett materiellt fotavtryck på mellan 20 och 25 ton om året. 20-25 ton om året. Jag var nyligen i Kenya på ett FN-möte. Där är materiella fotavtrycket 3-4 ton. Alltså 6-7 gånger mindre. Och tittar ni på växthusgaser så är det väl så att vi i Sverige har ungefär 10 gånger mer per capita än människor i låginkomstländer. Så det är en väldigt stor ojämlikhet på det sättet. Även inom rika länder är skillnaderna stora. Den procent av inkomsttagarna eller medborgarna i världen som har de högsta inkomsterna och förmögenheterna, 80 miljoner människor ungefär, och de finns ju inte bara i rika länder, de finns ju även i en del fattiga länder. De genererar ungefär 17% av alla växthusgaser. 17%, 1% som gör det. Så då förstår ni att folk med stor köpkraft, de är en del av problemet. Och vi talar väldigt lite om det. Men det kan fan inte vara en mänsklig rättighet att generera så stor skada. Vi måste börja titta även på det. Vi talar mycket om att grön teknik ska fixa våra problem. Och tekniken är naturligtvis jätteviktig, men det räcker inte. Vi måste också titta på vad vi konsumerar, hur våra livsstilar ser ut. Och vi drog en slutsats i den här FNs resurspanel. Vi sa att vi måste reducera fotavtrycken i rika och medelinkomstländer. Steg för steg under åren som kommer. Av 2 skäl. Dels för att rädda klimatet, biodiversiteten och också luftföroreningar som är direkt kopplade till det här. Men också för att ge utrymme för alla de fattiga människor som måste öka sin materiella konsumtion för att få en hygglig standard. Så det är både och. När de ökar sin materiella konsumtion måste det självfallet också ske på ett sätt som inte är lika slösaktigt som det vi har haft. För vi har ju lärt oss en massa under tiden. När vi talar om konsumtionen så talar vi inte bara om våra egna val, utan vi talar väl så mycket om de affärsmodeller och de konsumtionssystem som har utvecklats. Ta fast fashion, Hennes & Mauritz nämndes. Det är ju en affärsmodell som inte är hållbar. Billiga kläder som säljs och används 3-4 gånger och sen slängs de. Gå in i statistiken ska ni få se. Elektronik likadant. Elektronikföretagen, de vill ju inget hellre än att jag ska köpa en ny mobil även om den gamla fungerar. Så vidare. Det är affärsmodeller som definitivt inte funkar i den värld som vi måste bygga. Så det är både hur vi agerar och hur företagen agerar som är viktigt. Det är några sektorer som sticker ut. Energi, bygg och infrastruktur, transporter och mobilitet, mat och nutrition. Och utmaningen är alltså att dels effektivisera vad vi gör, för vi har enormt mycket svinn och slöseri. Men också att se om vi kan tillgodose människors behov på ett mer intelligent sätt. Och det har vi tittat på i den här utredningen som vi gjorde. För det första då, vi måste betala de verkliga kostnaderna. Vi betalar inte miljö- och klimatkostnaderna för väldigt mycket. Och debatten vi har haft om bensin och diesel är bara ett exempel på det. Politiken är rädda för att lägga på de kostnaderna, men långsiktigt går det inte att undvika det här. För det andra, vi måste minska svinn och slöseri. Matsvinnet är ju det mest uppenbara. 30% av maten slängs även i vårt land. Give me a break. Och det andra är då, vi har linjära materialflöden. Väldigt lite av de material vi använder används mer än en gång. Jag jobbade länge i återvinningsindustrin så jag vet det här ganska väl. Och vi slänger ju bort en massa material som har god kvalitet. Därför att det är designat på ett sådant sätt, eller det kostar mer att återvinna än att ta jungfruliga material från naturen. Så det är då 2 saker. Vi måste minska överkonsumtionen. Som jag sa, det kan inte vara en mänsklig rättighet att generera hur mycket påverkan som helst. Här måste vi in med styrmedel och regleringar. Vi måste utnyttja det vi redan har producerat bättre. Bostäder, lokaler och så vidare. Fordon. Vi behöver inte köpa nytt hela tiden. Vi kan dela. Vi behöver inte äga, vi kan hyra, vi kan leasa. Och vi ska bygga om och renovera snarare än att bygga nytt. Bara som ett exempel. Sen mobilitet i städer är en speciell fråga. Om vi ska möta det här med att alla
förbränningsmotorer blir till elfordon, då är det en enorm produktion av stål och batterier som behövs. Mycket smartare att designa städerna på ett annat sätt. Så det är enklare att gå och cykla. Bättre kollektivtrafik, bilpooler, mobility as a service och så vidare. Jag är strax klar. Det här var bara några exempel. Parallellt måste vi börja mäta vad vi gör på ett bättre sätt. Vi mäter allting i produktionstermer. Hur mycket har vi producerat? BNP. Det säger ingenting om kvaliteten. Det kan vara bra, men det kan också vara dåligt. Herman Daly, han skilde på economic growth and uneconomic growth. Vi behöver gå mot välmående eller well-being indicators som tittar på kvalitet i utvecklingen istället. God hälsa, god miljö, goda jobb, kultur, utbildning och så vidare. Det är det vi vill ha. På sikt behöver vi också en debatt om livskvalitet. Att konsumera olika saker är naturligtvis en del av livskvaliteten, men bara en del. Men vi har fixerat så mycket vid detta. Vi måste få en bredare diskussion om vad som gör livet bra och hur vi uppnår detta. Och det här är viktigt eftersom det sätt på vilket vi nu konsumerar, det bryter ner den natur som ytterst är vår överlevnad. Det är naturresursbasen som ser till att vi kan fortsätta. Det här önskar jag att konventionella ekonomer hade lite bättre förståelse för då tror jag ekonomin skulle sett bättre ut. Tänk er själva om de som börjar studera ekonomi skulle ha en termin eller helst 2 terminer där de börjar med att lära sig hur naturen fungerar. Jag kan garantera att ekonomin som modell skulle se helt annorlunda ut. Slutligen kan ni fråga er, varför talar vi så lite om det här i politiken? Jag har varit politiker en del av mitt liv. Jag var ordförande i miljövårdsberedningen när vi tog fram klimatstrategin. En fråga var untouchable. Konsumtion och konsumtionsvanor. Inget av partierna vill egentligen ta i det. Ja, några, men de flesta inte. Alltså, politiken ska naturligtvis lyssna. Men den ska också leda. Och även om det är obekvämt att börja tala om konsumtion och livsstilar och konsumtionsval, så är det politikens förbaskade skyldighet att hjälpa oss på vägen. Och eftersom den inte gör det idag, så måste alla vi som är medborgare, vi måste lära oss så mycket som möjligt om det här och trycka på åt rätt håll. Tack!